Tack, herr talman. Det var nog inte bara jag som tog del av finansministerns dragningar i förra veckan om läget i den svenska ekonomin. Finansministern tycks då vara lite nedstämd över detta läge. Man kom ju då, som ni känner till, till en tom lada med ett barskrapat bord. Och det var oklart även om ens själva bordet stod kvar. Och just det här tillståndet kan vi givetvis inte skylla finansministern för, alldeles oavsett om det stämmer eller inte. Men däremot så måste det väl ändå i rimlighetens namn konstateras att det var ju just ett ansträngt läge som även den tidigare finansministern påpekat under faktiskt ganska lång tid. Jag är såklart inget jättefan av Anders Borg, men det som förvånar mig här, det är ju hur finansministern blir förvånad över att läget i våra statsfinanser ser ut precis på det sätt som har beskrivits under det senaste året. Så vi har alltså en före detta finansminister som förklarat att vi har inte råd att göra någonting alls. Och sen har vi en ny tillträdande finansminister som känner sig manad att kalla till en presskonferens och förklara att vi har inte råd att göra någonting alls. Däremot, herr talman, och det här är en kursändring och det är viktigt, så förklarar då den nya finansministern att just eftersom vi inte har råd att göra någonting alls, då måste vi avkall på överskottsmålet. Och det är just det här överskottsmålet som har tjänat Sverige så väldigt väl, och det är därför med tilltagande förvåning som jag ser att det är Socialdemokraterna som tar initiativ till att de inte avskaffar det, så att åtminstone lägger det på en lägre ambitionsnivå. Och jag misstänker starkt att det är era två vänsterradikala samarbetspartier som ligger bakom och spökar. Och jag vill göra klart för kammarens ledamöter att Sverigedemokraterna kommer på intet sätt att bidra till att urholka det finanspolitiska ramverket. Och era möjligheter att få igenom denna budgetproposition i den här kammaren har inte ökat efter detta. Herr talman, att det behövs budgetförstärkande åtgärder, det är fullständigt uppenbart. Det innebär dock inte att skatterna måste höjas. Det innebär faktiskt, hör och häpna, att man kan syna vissa utgiftsområden ordentligt. Och bland det första som den här nya tillträdda regeringen gjorde, det var att ansluta sig till den tidigare migrationspolitiska överenskommelsen mellan Alliansen och MP. Och det är alltså denna överenskommelse som kostar enorma summor pengar varje år, och som gör att våra grannländer inom Norden och inom Europa undrar om vi här hemma i Sverige inte har gått och blivit lite tokiga. Och det är alltså denna uppgörelse som gör att vi inte har råd med någonting annat. Och i den mån vi har råd med någonting, då måste vi kasta bort det gamla överskottsmålet för att istället kunna låna pengar till det. Om man då ändå inte har råd, vad gör man då? Då höjer man inkomstskatterna för de som jobbar. Och vad leder det till? Ja, det leder till färre jobb. Man höjer skatterna för de äldre på arbetsmarknaden. Ja, vad leder det till? Det leder till att de väljer att gå i pension istället för att stanna kvar på arbetsmarknaden ett, eller två, eller tre, eller fyra år till. Man höjer skatterna på landsbygden, för jordbruket, vilket leder till högre arbetslöshet även där. Och som den sista spiken i kistan, om det här inte var tillräckligt, och så när man straffbeskattar bort den svenska kärnkraften och på så sätt i förlängningen tvinga i princip hela basindustrin att flytta utomlands eller lägga ner. Och som en ytterligare bonus, om det här inte var tillräckligt, då vill man också lägga ner Bromma flygplats, bara för att slå ner ytterligare en spik i näringslivet och i allt vad som heter tillväxt och sysselsättning i Sverige. Och som en liten parentes vill man också inskränka vanliga, hedliga människors, vanliga, hedliga familjers möjligheter att själva få disponera sin tid genom att ytterligare tvångskvotera föräldraförsäkringen. Herr talman, även i detta nu så pågår en tämligen omfattande militär operation i Stockholms skärgård. Jag tror egentligen inte att någon har missat den här dramatiken, så jag behöver nog inte gå in på allvaret i det. Men det är intressant att fråga sig här, det är ju givetvis hur yrvaken får man egentligen vara som politiker? Därför att faktum är ju detta. Faktum är att samtliga övriga sju riksdagspartier har medverkat till och drivit på
demonteringen och desarmeringen av den svenska militära förmågan. Det är fakta. Från regeringen Carlsson i slutet på 80-talet så låg försvarsutgifterna på mycket välbehövliga 2,5% av BNP. Sen har de minskat till regeringen Bildt, tillbaka till regeringen Carlsson, till regeringen Persson, till regeringen Reinfeldt och nu slutligen till regeringen Löfven, där man nöjer sig med en ambitionsnivå på strax över 1% av BNP. Och trots då att alla övriga partier bär skuld i den här utvecklingen så försöker man likväl ge sig på någon sorts blame game där det egentligen är någon annan än just den själv som har ansvar för den här utvecklingen. Och det, mina damer och herrar, riksdagsledamöter, det är inte förtroendeingivande. Och det är heller inte tillräckligt med symboliska höjningar som i bästa fall, i absolut bästa fall, kompenserar för inflationen. Det behövs ordentliga satsningar på den svenska försvarsmakten för en högre ambitionsnivå. Och i Sverigedemokraternas senaste budgetförslag, alltså för ganska exakt ett år sedan, så stärkte vi anslagen till försvaret med 24 miljarder kronor under budgetperioden, alltså utöver vad regeringen satsade. Och jag har väldigt svårt att se, givet det läge som vi ser i vår omvärld, att vi skulle lägga oss på en lägre ambitionsnivå idag. Och det är därför väldigt, väldigt beklagligt, om än knappast förvånande och heller inte unikt på något sätt i modern svensk politisk historia, att man med den här budgetpropositionen lägger sig på en så extremt låg ambitionsnivå. Herr talman, de som känner mig väl vet att jag brukar uttrycka mig ganska försiktigt och oftast också ganska rationellt. Men när det kommer till Magdalena Andersson och den ministär som hon företräder så blir jag genuint livrädd. Snälla, sluta förstöra mitt land. Om mindre än 2 veckor så kommer mitt parti att presentera vårt budgetförslag. Det förslaget kommer att visa på respekt för det finanspolitiska ramverket. Respekt för överskottsmålet. Det kommer att innehålla satsningar på utbildning, på sysselsättning, på tillväxt. Och det kommer även att innehålla förslag på besparingar. Därför att vi avser att göra kraftiga besparingar inom utgiftsområdena migration, integration samt internationellt bistånd. Och därför kommer det visa sig att vi kan lägga en budget för tillväxt och för sysselsättning utan att äventyra det finanspolitiska ramverket. Tack så mycket. Tack. På detta anförande har Ulla Andersson V begärt replik. Varsågod. Det här är vårt land. Det här är ett land som vi alla är med och bygger. Och vi bidrar med vår arbetskraft, med vårt hjärta och vår solidaritet. Och utan det hjärtat, den arbetskraften och den solidariteten så vore inte det här landet vad det är. Och det är människor av alla olika kulörer, kön, åldrar, oavsett vad ni tycker om den. Det här är ett land för alla människor som inte ställer människa mot människa. Sverigedemokraterna är ett parti som under förra mandatperioden var med och sänkte skatten för bankerna. Jag kan lova att det gick till herrar med väldigt tjocka plånböcker. Det är en skattesänkning som motsvarade lönerna för 10 000 undersköterskor eller 8 000 byggnadsarbetare. De pengarna hade behövts till en utbyggd äldreomsorg eller en bättre sjukvård. Ni var dessutom med och straffbeskattade pensionärer, för ni har stått bakom varje skattesänkning för löntagare som inte pensionärerna har fått. Straffskatt på straffskatt har ni varit med och genomfört. Och sen helt plötsligt i valrörelsen så går ni ut och kräver höjd bankskatt och att straffbeskattningen av pensionärer ska bort. Låt mig säga att det luktar hyckleri. Och nu när det finns en budget på riksdagens bord där bankskatt införs och straffskatten på pensionärer tas bort, ja, då hotar ni med att rösta ner den.
Jag kallar det för dubbelhyckleri. Men jag skulle vilja fråga dig, Oskar Stiernstedt, är det hyckleri eller är det dubbelhyckleri? Tack. Oskar Sjöstedt, varsågod. Ja, tack herr talman. Det där var en av de mest förvirrande inledningarna på ett replikskifte. Men låt oss gå tillbaka till sakfrågan. Det här är ändå en budgetdebatt. Sverigedemokraterna har aldrig sänkt skatterna för banker. Det är någonting som man har kokat ihop på Vänsterpartiets partikansli i någon form av, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska beskriva det, men i någon form av genuin och total förvirring, därför att det har aldrig skett. Det vi har gjort däremot är att vi har ställt oss bakom det förslag som kom i en tidigare budgetproposition om att sänka bolagsskatten. Så att den ligger på en nivå i paritet med EU-genomsnittet. Och det är lämpligt, därför att har vi en bolagsskatt som ligger kraftigt över EU-snittet, då förlorar vi konkurrenskraft mot omvärlden. Så det har vi gjort. Men att den skulle rikta sig explicit mot banker, den riktar sig mot samtliga bolag som gör det minst. Och mycket riktigt så har vi i den här, det är det alternativ som vi kommer lägga nu, så kommer vi att föreslå en bankskatt som ligger inom ramen, eller som egentligen är det förslag som Företagsskattekommitténs betänkande också gick ut på. Och när vi har den statliga offentliga utredningen i ryggen, så kände vi att det var läge att ta efter det förslaget. Men däremot, Ulla Andersson, det inrättades ju en stabilitetsfond här i Sveriges riksdag precis innan vi kom in i riksdagen. Och det var ju ett enigt beslut, så jag utgår från att även Vänsterpartiet var med i det beslutet. Och där tillsköt man ju till en början ganska mycket skattepengar, om det minns det här. Och vi har då i varje budgetalternativ som vi har lagt sagt att vi vill ta tillbaka de skattemedel som gick in i den här stabilitetsfonden och dubbla bankernas avgifter till den. Ta tillbaka de skattemedel till statskassan. Det har ni röstat emot hela tiden, och ni ville heller inte ha det så från början. Varför var det så viktigt för Vänsterpartiet att skattebetalarna ska finansiera bankernas risker? Tack. Slutreplik, Ulla Andersson, varsågod. Tack herr talman. Jag förstår ju att Sverigedemokraterna tycker att det är förvirrat när man pratar om solidaritet och värme och alla människors lika värde. Att man inte ska ställa människa mot människa. Den här bolagsskatten då, som ni var med och sänkte, den gav drygt 4 miljarder till bankerna. Och Sverige har bland de lägsta bolagsskatterna överhuvudtaget. Den faktiska bolagsskatten är 12,7% om du läser Skatteverkets årsbok. Jag förstår att ni blir upprörd när jag påtalar att ni faktiskt är ett parti som har sänkt skatten för bankerna, motsvarande lönerna för 10 000 undersköterskor. Att ni har varit med och straffbeskattat pensionärerna gång på gång. Det ni håller på med är ju hyckleri. Och nu säger ni helt plötsligt, nej men det har vi aldrig gjort, och nu kommer vi att höja skatten för bankerna och pensionärernas straffbeskattning ska ta bort. Och sen så finns det en budget på riksdagens bord som ni är väldigt upprörda över, för att det är just det den gör. Ni verkar ogilla en bra fördelningspolitik om det gynnar låginkomsttagare. Gynnar det däremot höginkomsttagare, då verkar ni vara väldigt nöjda och belåtna. Slutreplik. Oskar Sjöstedt, varsågod. Tack herr talman. Ja, Ulla Andersson, det fungerar ju så att om du sänker en skatt på vinster som bolagsskatten är, då kommer alla som gör vinster att gynnas av den skatten. Och vi är alla på det klara med att Vänsterpartiet hatar vinster. Det är alldeles uppenbart. Vi har i varje enskilt budgetförslag sedan vi kom in i den här kammaren haft en betydligt högre ambitionsnivå vad gäller att eliminera eller åtminstone reducera den extra beskattningen på pensionärer. Och det här är du medveten om. Vi har haft en betydligt högre ambitionsnivå än vad ditt parti har haft. Så kallar det inte för hyckleri. Nu har vi en ännu högre ambitionsnivå. För att nu ser vi att det finns utrymme mot slutet av den här mandatperioden att inte bara reducera skatteskillnaden utan helt eliminera den. Och det kommer vi att budgetera för. Det kommer vi att ha med i vårt budgetalternativ. Det har du uppenbarligen inte med i ditt budgetalternativ. Vi har alltså en budget som helt tar bort skatteskillnaden mellan löntagare och pensionärer. Tack.